Professor Edvin extra mottagare på fredag Nobelpriset i Stockholm för sin genialiska uppfinning krympofonen. Den kan krympa berg, skyskrapor, till och med människor till minimal storlek. Den kan krympa vad som helst! Nu kan jag äntligen få min hämnd! Och efter flera hundra år kan mina förfäder få ro i graven! Det här är Konrad. Det var han som övertalade mig att lämna mitt lugna liv i djungeln. Konrads föräldrar är arkeologer och har varit försvunna i flera år nu. Vi har letat över hela världen utan att hitta dem. Det enda som händer är att vi trasslar in oss i det ena äventyret efter det andra. Ja, egentligen fattar jag inte varför jag följer med. Men någon måste ju hålla honom sällskap. En dag när vi i alla fall hade det lite lugnt och skönt kom ett telegram. Har info om föräldrar. Stopp. Möt mig i Stockholm den 10 december. Stopp. Professor Edvin. Stopp. Så vi slängde våra badbyxor och packade ihop våra saker. Och nu är vi på väg igen. Och vet inte ens var i Stockholm professorn vill träffa oss. Men som vanligt kan ju ingen stoppa Konrad. Krympofonen. Krympningsmaskinen som beskrivits som den viktigaste uppfinningen sedan julet stals ikväll från sin skapare, professor Edvin, mitt under pågående Nobelprisutdelning. Hela världen ställer sig frågan, vad kan hända om krympofonen hamnat i fel händer? Nobelfestarrangörerna har dock beslutat att inte låta stölden förstöra festen, med tanke på all mat som mästerkockarna lagat. Festen fortsätter därför som planerat på stadshuset. Det här är Fritt i frekvens i Stockholm. Oj, oj, oj. Det verkar som om det blir vi som får hjälpa professorn, inte tvärtom. Mot stadshuset. Det är verkligen kallt i Sverige. Vi kunde ha varit på en söderhavsö istället. Åh, han måste ju ha väskan först. Välkommen, Konrad. Jag kan analysera allt du placerar i skannen. Jag har analyserat deckarlegitimation. Min rekommendation är använd deckarlegitimation när någon ifrågasätter identitet. Jag har analyserat. Jack! En deckarhandbok. Precis vad jag behöver. Här gäller det att välja rätt förklädnad. Jag måste lura mig in på festen. Monsieur, ni ville beställa? Här serverar vi endast sniglar.
Ingen lär ju tveka om att jag är deckare i den här utstyrseln. Nej, inte skurkarna heller. Ser jag ut som Askungen nu? Om han är Askungen, då är jag drömprinsen. Konrad, till er tjänst. Lätt att säga när du inte förstår vad jag ber om. Väldigt passande. På en påskmaskerad. Ingen lär ju tveka om att jag är... Vad är det nu då, Molvid? Dumma djur, varför vill du inte släppa ut mig? Ser han ut så där så kommer jag skrämma bort varenda bov. Vad är det nu då, Molvid? Dumma djur, varför vill du inte släppa ut mig? Konrad, till er tjänst. Ragada bam bam! Konrad, från England! Jag är Harry från Helsinki. Släpp in mig, jag har redan varit inne. Det tricket har jag hört förr. Ingen inbjudan, ingen fest. Åh, dörrvakter är verkligen så lika världen över. Hello! Jag tänkte bara kila in lite snabbt. Det här är ingen ingång för gäster. Enbart personalen får gå in den här vägen. Och en och annan höna förstås. 17 också. Monsieur, ni ville beställa? Hej, får jag komma in? Var har du varit någonstans? Jag var bara ute och köpte lite salt. Ledsen om det tog tid. Snabba dig på nu. Middagen ska precis serveras. Wow, vilken fest. Men hur ska vi kunna hitta professorn bland alla människor? Ett kungarike för en bakelse. Ursäkta om jag stör ers majonnäs. Har kungen sett till professor Edvin? Majonnäs. Jag är så förtvivlat och trött på den här bantningen. Men för att svara på din fråga så har jag inte sett den gode professorn på en stund. Den här bakelsen skulle Molvid bra gärna äta upp. Det var i grevens tid, men för Guds skull, inte ett ord till drottningen. Och låt mig få gottgöra denna hjältemodiga insats för kronan. Nej, men det är väl ändå inte nödvändigt. Sånt trams! Ta emot denna medalj som ett tecken på min eviga tacksamhet. Jag tackar allra ödmjukast. Jag
Jag trodde inte de här gamla starka halstabletterna fick säljas längre. Hur är det fatt? Får jag bjuda på en halstablett? Tackar, tackar. Någon man vill ni egentligen? Jag letar efter professor Edvin. Har du sett honom? Det är verkligen alldeles för många gäster här för att jag ska kunna hålla reda på alla. Professorn i badbyxor? Vad sjutton är det här för något? Så här ser professor Edvin ut. Ja, nu drar jag mig till minnes att under aftonen erhöll vi ett telefonimeddelande som riktade sitt intresse till aktade professor Edvin, varav meddelandet konkluderade i att bäste herr vördade professorn anmodades returnera samtalet med hjälp av tidigare nämnda moderna kommunikationsapparatur. Okej. Du menar alltså att någon ringde och sökte professorn och gav dig ett nummer som han skulle ringa upp? Ja, så kan man väl också uttrycka det. Varför man nu skulle göra det. Jag observerade dock att professor Edvin tappade ett telefonblock. Ta det. Det vore vänligt om ni kunde överlämna det snarast till högaktare professor Edvin. Tack så mycket för hjälpen. Nu ska vi se vad det står. Professor Edvin, 3522. Snarast. Det ser ut som en kod av något slag. Verkar inte vara ensamma. Vi är på ännu ett sånt där ställe som vi alltid hamnar på. Vi kommer aldrig att hitta ut. Det var en kuslig ring. Jag är inte deckare utan anledning. Ah, skönt. Äntligen mina gamla ingångna kläder igen. Jag har analyserat vapenring från svensk adelssläkt. Min rekommendation är... använd där den passar. Jag har analyserat hotellrumsnyckel. Grand Hotel, rum nummer 3.
Jag har analyserat kod. Min rekommendation är använd kod när något är låst. Frågetecknen kring den mystiskt försvunna krympofonen hopar sig nu allt mer. Professor Edwin, skapare till den geniala uppfinningen, har rapporterats försvunnen från Nobelfesten enligt tillförlitliga källor på stadshuset. Han såg senast vid stadshusets kloaker i sällskap med, citat, okänt antal lekkamrater som man inte vill att ens föräldrar ska ha som kompisar. Slutcitat enligt Harry Swan, dörrvakt och den som senast sett till professor. Allt fler spekulerar nu i om professor Edwin själv varit delaktig i både krympofonen och sitt eget försvinnande. Andra källor, framförallt inom polisen, verkar tro att professor Edwin blivit kidnappad. Eller kan det hela vara ett skämt? Professorn är känd i sin vänkrets för att vara en person som gillar tokroliga upptåg. Det här är Fritte Frekvens från Stadshuset i Stockholm. Ja, men det här ser inte illa ut. Ska vi ta och boka in oss med en gång? Här bor professorn och de andra Nobelpristagarna. Vi kan kanske hitta några ledtrådar här. Här trivs jag direkt. Här trodde man att man skulle få lugn och ro. Och vad får man? Ett gäng tondöva galningar. Typiskt. Det är nästan mer än vad man står ut med. Ser ut som en hammare. Jag behåller den ett tag. Det här kan vara tyst på ett. Inte illa. Det är nog här professorn bor. Fina vinglas. Titta här. En tvål är alltid bra att ha. Ett konstigt kassaskåp. Jag är boll och bredvid gul, men inte bredvid röd. Det är jag som är ettan. Och jag är röd och bredvid rund, men inte bredvid fyrkant. Det är jag som är tvåan. Jag är blå och under gul, men inte bredvid triangel. Det är jag som är trean.